snart dags för match. Jajamän. Hur är känslan i laget? Jag tror att det är bra. Det är jävligt taggade. Det är ju vinna eller försvinna, så det är inte mycket att välja på. Nej, men precis. Gå all in liksom. Ja, vad har ni sagt till varandra här idag? Vi har inte pratat så mycket, utan vi har mest försökt hålla fokus och se till att vi ska fan ta hem det här nu. Mm. Tyskland har ni mött ganska många gånger. Ja. Vad är det för ett lag? De spelar jävligt fysiskt, jävligt fult också. Mm. Så det gäller ju att vi är på tårna och ser till att plocka ner dem. Vad är hemligheten för att kunna plocka ner dem, har du sagt? Gå på kropp och satsa på ett tidigt mål, tror jag. Alltså, vi har gjort lite förändringar vi gjort på, med anfall och back och sådär. Så att nu finns det inget annat. Nu är det vinna eller försvinna. Mm. Så att, tar vi nu Tyskland så finns det jättestora möjligheter där. Förmodligen så, vi vet ju inte om det är Norge eller Italien, men förmodligen så blir det Norge som vi får möta i så fall. Då spelar man om den här femteplatsen som är så viktig. Vi är alltid bäst i slutet. Det är så? Det är så, ja. Nu har ni värmt upp och nu är ni redo för två seger helt enkelt. Ja, så att vi är alltid dåliga på uppvärmning och det, när det gäller så är vi som bäst. Det låter ändå. Så att jag kan lova att det är seger idag.